Can I get you anything else? Look around. Come back again. What? Vi tänkte samma. Vi tänkte på samma. Vad fan ramlade jag över den jävla björn? Vad fan, den börjar elda. Vad fan är det? Varför är du in i elden? What? What the... Red verkligen in i elden med vår bounty? Nej, det var ju för fan hästen bara flög in då. Du dödade bountyn. Vadå, det var ju du som körde Andy Chris. Ja. Jo, men det var fan jag flög hästen. Nej, what? Jag kommer att sätta... Nej! Varför har jag stått av? Jo. Vem du är sugen? Det vi också kan göra det om vi tre går in i en helt ny session också. Amen! Aff! Oh, vad fan gör du?